Ja, i motionspodden idag så ska vi presentera en nyanställd på Korpen. Eller ja, nyanställd och nyanställd, det är en person som har jobbat länge på Korpen men som nu har trätt in i en helt ny roll. Och jag säger välkommen till motionspodden Erik Eng, ny generalsekreterare. Och när jag då säger att det är liksom, det här är en ganska van situation att sitta där i profilkläder och stå Svenska motionsidrottsförbundet. För du har varit här en stund. Ja, exakt. Jag är inte van att sitta i en poddstudio kanske. Men ja, i Korpen har jag varit i 5 år i september som marknadskommunikationschef från början. Och sen klev jag in i TF-rollen i, ja, nu ska vi se om jag säger rätt, men juli var det va? Och GS nu från och med 1 april. Mm. Så profilkläder och rollen van men inte poddstudion kanske. 1 april tittar jag på klockan och då ser jag att ja, det är lite drygt en månad. Mm. Hur känns det i kläderna nu då? Profilkläderna? Men det känns ju bra. Jag tycker, alltså, dels har jag ju haft TF-rollen en längre tid så det är inte helt nytt så. Men sen blir det ju en skillnad när det blir på riktigt och långsiktigt. Så att bra energi, vi har förbundsmöte, vi har mötesplats om en vecka. Så att det är mycket tankar om framtiden och hur ska vi jobba på kansliet, hur ska hela rörelsen växa på ett bra sätt och ja, mycket liksom framåtblickande och det känns kul tycker jag. Mm. Ja. Vi ska komma in lite djupare på alltså, dina tankar om Korpen, men innan dess måste vi placera dig på något sätt. Vi ska inte gå från barndomen riktigt i Västerås, men vi kan åtminstone börja någonstans med, om vi tar din idrottsliga bakgrund, vad har du för någonting, vad sitter i benen och huvudet och kroppen? Ja, exakt. Det här svaret kan ju bli långt, tänker jag. Men om vi ska hålla det lite kort så, men jag är ju fotbollsspelare. Fotboll var ju min idrott från grunden. Spelade i en klubb som heter IK Frank i Västerås i många år. Bollsport överhuvudtaget, valde redan på högstadiet inriktning bollsport och sen gick jag fotbollsgymnasiet också kombinerat med natur. Spelade handboll också kortare period, 6 år tror jag det blev. Mest från början för att göra någonting vettigt på vintern istället för att vara i gympasalar och köra styrketräning så kändes det roligare att hålla på med en bollsport till. Men sen kom jag in i handbollen och älskade det också. Men mycket bollsport fram tills ja, en bit efter 20-årsåldern när jag slutade med det. Mm. Så att det är väl bakgrunden. Men sen, ja, ska jag säga någonting om... Sen tycker jag nog, det, alltså, vi, alltså, de som känner dig vet att du ägnar inte bara en halvtimme åt att springa utan... betydligt längre. Ja, men det är lite speciellt tycker jag för att det, bollsport och fotboll det var ju mitt liv och älskade den delen tills jag slutade med det och sen blev det väl ett glapp där och som det blir för många så började jag med löpning i och med, ja men egentligen lite innan men när jag fick barn så blev det väl lite mer så att det blev mer regelbundet och nästa nivå och sådär men det har ju blivit min andra fas i träning och kärlek och passionen till löpningen har ju nästan blivit ännu större. Men det är som 2 delar av mitt liv där första halvan var bollsport och fotboll och andra halvan har varit löpning. Och det är fantastiskt, jag älskar verkligen det jag hittat i löpningen. Det har varit som, jag började med att när jag sprang så tänkte jag, ja men... Jag gillar inte att springa och springa så springer jag inte långt och sen har det där utvecklats till att det är precis det jag gör och det är det bästa jag vet och önskar ibland att jag hade hittat löpningen tidigare för det är ja, perfekt sätt att bara må bra, rensa tankarna och ja, få allt det här också med tävlingar och det adrenalinet som man också kan sakna från idrotten. Så där. Så att, ja, löpning är en viktig del av livet idag. Mm. Inte så mycket bollsport längre. Nej, men det är ju ändå så att alltså det, vi pratar ju inte om en normal löpning i någon timme. Eller i alla fall 1 timme och 1 mil hit och dit. Utan, eller 5 kilometer. Utan det är betydligt längre. Men kan du sätta ord på liksom den där... För det är ju lite... Det
ganska så extremt att springa så länge som du kan göra, liksom 20 timmar och, om inte mer. Mm. Vad har du för fel i huvudet, kan man kunna säga på så sätt? Ja, men precis. Nej, men det är svårt att förklara. Det är där man pratar om i ämnen och andra kompisar som springer också. Varför gör man det? Varför håller man på? Och, men det började med att det första loppet jag sprang var ett maraton. Och då kände jag så här, men det här var kul. Nu vill jag återkomma och göra en bra tid på det. Och så var det mycket maraton, Lidingöloppet och den typen av lopp. Och sen efter 5 år tror jag sprang mitt första ultralopp. Och jag tror att det finns någonting i att jag märkte att det passade mig ganska bra. Och då blir det ganska roligt. Och så vill man pusha gränserna lite ytterligare. Så här, men nu sprang jag 5 mil. Ja, Ultravasan kom 2014, så här, ska jag ut springa 9 mil. Det var ju kul att springa Vasaloppet, och sen blir det en gradvis förskjutning och sådär. Men jag tror att för min del, det finns många svar på den frågan också, men dels så är det väl att det passar mig ganska bra. Jag gillar utmaningen och jag gillar att stå på startlinjen och känna att jag inte är säker på att jag kommer att klara av det. Bevisa för sig själv att det, liksom, att det går. Så nu har jag sprungit så pass många lopp så att man hittar väl lite nya sätt att utmana sig. Ibland är det tider eller om man ska springa i berg och mycket höjdmeter eller vad det nu är för någonting. Men jag tror också det finns en aspekt, i alla fall när jag började med löpning. Jag har hållit på med lagidrott hela livet, så är man, jag älskar lagidrott och vara en del av ett lag eller ett team. Sådär. Men det blir också sådär att man... Det är mycket som man inte kan påverka. Jag tror jag minns när jag spelade fotboll, så kunde det vara så att man tog på sig själv så där att det kanske blev mål och så kunde man spela tillbaka 5 passningar och tänka att åh, jäklar, hade inte jag passat eller gjort så hade det inte blivit mål. Eller att man förlorar en match på grund av att man gör ett misstag. Man förlorar mot ett sämre lag. Det finns massa liksom parametrar och många spelare i ett lagsport. Löpningen blev så skön för att det var så här, det är bara jag och jag påverkar. Det här är liksom min lilla bubbla och det jag lägger in i träning är det jag får ut i resultat. Väldigt konkret. Så där har det funnits någon del i det. Och sen, ja, det är väl, ja, jag tror just det där att kunna påverka resultatet och utmana sig själv. Och sen att det är träningen i vardagen som är liksom grunden till man håller på. Absolut. Men ja. Men från lagsport, alltså lagsport till att vara mer individuell, för att det är skönt att veta att du inte längre behöver, alltså det andra som inte påverkar, det bara du själv. Men nu sitter du här i egenskapet av faktiskt en kan säga lagkapten för ett enormt stort en stor organisation med massvis med människor. Vad skulle du säga din stora, om du får skryta lite grann själv utifrån dig, hur du är alltså som lagspelare och den som ska driva på, för det ska du ju faktiskt göra nu. Ja, nej, men bara för att koppla tillbaka till just att man är själv i löpningen, så är det väl skönt att ha det som kontrast, att ha någon yta någonstans där man så här rår jag över min egen träning, min egen tid och lite grann avkoppling och så också. Nej, men ja, svårt att prata om sig själv och lyfta fördelar så här i en podd, men jag tror att för mig, dels har jag jobbat nästan 20 år i civilsamhället och jobba med den här typen av frågor, även om jag inte var i idrottsrörelsen innan. Ganska bra på att få saker att hända och få folk med sig. Det är väl några viktiga sådana egenskaper som jag tror är viktigt i det här jobbet. Sen har jag ju också kommunikationsbakgrund och en marknadsföringsbakgrund och jobbat med de frågorna i många år, som jag tror kan vara viktig i det här läget som Korpen är i just nu. Som sagt, det finns ju, man kan backa bandet ännu längre och liksom, varför är jag i civilsamhället eller varför är jag i ideella sektorn överhuvudtaget? Och för mig var det, jag gick natur på gymnasiet, sen pluggade jag, jag kände att det var inte rätt väg att gå, och så skiftade jag till ekonomi och tyckte väl inte det var jättespännande heller, men kom in på marknadsföringsområdet och tyckte att de strategiska delarna och varumärkesbyggande och sånt var intressant. Så när jag var i Sydney
2001 på ett utbytesår så fick vi uppgift att göra en marknadsplan på en ideell organisation. Och då gjorde jag någon marknadsplan, jag tror att det var på Greenpeace eller någonting. Och då väcktes tanken att säga, ja, men jag kan jobba med de här frågorna fast med andra ändamål än att bara sälja en produkt. Så det tog jag med mig hem och skrev uppsatser om att bygga varumärkesbyggande i, eller bygga starka varumärken i ideella sektorn och sådär. Och gjorde att jag sökte mig. Så här, det är det här jag vill göra, det är det här jag vill jobba med. Och har haft med mig i hela vägen i alla jobb jag har haft. Så att det är väl, ja, det, den är väl viktig också kanske. Mm. Den drivkraften och jag tror, för mig är ju inte det här ett jobb vilket som helst utan... För mig personligen så att jag ens har klivit in i ideella sektorn är att jag vill göra skillnad. Och det var väl så också jag kom in i Korpen att säga, jag kände att om den här från början när jag kom in i kommunikationschef och marknadschefsrollen så är det så här, då fanns det en öppning för mig att komma in och bidra med det jag är bra på. Någonting som behövdes då eller som passade bra i det läget Korpen var i och jag känner samma nu att så här, stjärnorna står lite rätt för mig i den här rollen och i vart Korpen är någonstans. Så att jag inte, det var inte så att jag söker vilket generalsekreterarjobb som helst i idrottsrörelsen eller så utan det var just den här rollen just nu i Korpen som jag tycker är superintressant och taggad på. Så. Mm. Nu har du i och för sig gett svaret skulle man kunna säga på min nästa fråga. Det är nämligen, alltså jag funderar på när jobbet blev ledigt, var det självklart för dig att ja, men, det där är ju jag? Ja, men det har väl varit lite olika faser. För att jag är ju som sagt så här, jag vill få saker att hända och komma framåt. Jag är lite otålig i det. Har ju aldrig haft den här generalsekreterarrollen. Så att innan man vet vad det är så är man så här, ja, men, hur ser det, den vardagen ut? Kommer jag trivas? Det är klart... Vill man göra skillnad och vill förändra och påverka saker så är det klart att det är intressant som roll. Men hur ser det faktiskt ut? Det måste ju sätta sig i en situation där man faktiskt trivs med hur den vardagen ser ut. Så att när jag klev in som TF där så var man ju inte säker på hur det skulle se ut. Så här. Men jag har haft en otrolig förmån att få prova på jobbet innan jag söker det på riktigt. Det är ju kanske en gång i livet man får den möjligheten. Så på så sätt så fick jag testa och se vad innebär den här rollen. Vilka sammanhang är man? Vilka möten? Hur ser det här ut? Och ganska snabbt kände jag att ja, men det här är riktigt kul. Det här är intressant. Här kan jag faktiskt vara med och påverka på ett intressant sätt. Så att när det blev dags att tillsätta tjänsten på riktigt så då var det ingen tvekan, då hade jag ju fått testa på och känt, ah, men nej men det här vill jag göra så att då gick jag in för det helt enkelt, så den processen. Mm. Korpens roll i samhället dels för medlemmarna och de potentiella medlemmarna är ju en sak, men också Korpens roll är ju också en idrottsfamilj i ett stort förbund som Riksidrottsförbundet. Hur ser du på Korpens roll som ett av de, vad det nu är, 72 eller 73 eller 74 förbund. Känner du, när du nu är, för nu är du liksom på en annan nivå. Du är lite högre upp och träffar de andra generalsekreterarna. Du är, ska på något sätt vara ansiktet utåt för Korpen. Ser du att Korpen har en betydande eller en icke-betydande roll i det stora sammanhanget? Ja, se om jag svarar rätt på den här frågan. Nej, men jo, men det är klart att vi har, alltså det jag tänker på först är ju att vi skiljer oss väldigt mycket från de traditionella andra idrottsförbunden eftersom att vi sysslar med motionsidrott bara. Så att bara där så blir det någonting helt annat. Så att de flesta andra förbunden har ju mer barnverksamhet och elitidrott och den typen av frågor. Så för oss så handlar det ju om få så många människor som möjligt att motionera och må bra. Och där, redan där så blir det liksom att vi kompletterar, står starka på egna ben såklart också. Men vi skiljer oss och har en viktig roll i idrottsrörelsen. Jag tror att vi kan skapa en... Ja, men, Vi möjliggör för en stor del av allmänheten att kunna vara med och idrotta i idrottsrörelsen också. Det är låga trösklar, alla möjliga aktiviteter
alla målgrupper. Vi skär på ett annat sätt. Så att, ja. Jag vet inte om det var svar på frågan. Ja, men det tycker jag. Då har vi pratat och blickat lite utanför Korpens råmärken. Om vi nu skulle titta lite grann inåt och titta på de som sitter i en förening i Korpen Sveg eller i Korpen Kiruna eller Korpen Malmö eller vart vi nu befinner oss. Hur skulle du liksom se, hur ser du Korpens roll eller framförallt att jobba inom Korpen? Hur skulle du vilja förändra den under tid? För du kom ju från, ja, det är ju alltså, vad sa vi, 4-5 år sedan du började. Ser du någon förflyttning under den perioden? Som ledare i en lokalförening eller så? Eller som, ja, först som medarbetare på Korpen för din skull och nu som generalsekreterare. Kan du blicka bakåt och se att vi har ju faktiskt gjort en förflyttning eller står vi still och stampar? Nej, men absolut, det tycker jag verkligen att vi har gjort. Och det, ja, men det, här kan man ju prata hur mycket som helst om olika frågor på olika nivåer, men en sån självklar grej som har varit uppe under lång tid är ju att öka vår synlighet såklart. Där vi har påbörjat en resa. Där vi har, ja, men bara en sån sak som med motionslandslaget, att det har tagit plats och fått stort genomslag, är ju ett sätt för oss att synas med Korpen. Och vi är Korpen Svenska Motionsidrottsförbundet och börja ta den platsen. Så. Men sen är det ju allt ifrån att... ja, men när jag kom in då så lanserades korpen.se ganska direkt som ett första steg att öka vår digitala närvaro. Vi har nu nyligen lanserat, jag tror det är mot 100 föreningshemsidor som också hänger ihop och blir en del av Korpen, att vi får ett gemensamt uttryck och att det går att anmäla sig till aktiviteter på ett bra sätt. Också superviktigt, alltså, men ännu viktigare. Utveckling av liksom betalningssystem, vårt IT-system, förbättring av vår gemensamma kommunikation och marknadsföring i det vi gör. Det är ju, allt det där hänger ju ihop, liksom. Det ena bygger på det andra. Så att, det har hänt väldigt mycket på de här åren. Men ändå känns det som att vi bara är i början. För att potentialen som Korpen har är ju det som är drivkraften. Jag ser att vi har mycket större potential och vi har påbörjat någonting som vi bara vill fortsätta jobba vidare på. Jag tror att det är hårt arbete under många år framöver för att liksom fortsätta vrida och justera och utveckla de här sakerna. Jag vet inte om det är en bra jämförelse, men ska prova. Nej, men lite grann som om man sitter och metar och har 8-9 spön ute och så nappar inte. Det är lite sån känsla kanske på vis, när jag kom in så där, hur är vår synlighet, hur ser tillströmningen ut och medlemskurvan och utvecklingen av det. Nu så märker vi att oj, nu nappar det motionslandslaget. Här finns det intresse. Den där är jättestort. Det bara fortsätter. Fortfarande valt på i 2 års tid. Hur kan vi utveckla och bygga vidare på det? Så nappar det på ett spö till. Så här, oj, här är ytterligare en grej som är bra. Nu har vi ökat våra sociala mediekanaler. Antalet följare, engagemang. Alla siffror ökar under flera års tid på ett helt annat sätt än vi gjort tidigare. Ja, medlemsfrågorna, hur får vi fler att träna med sin lokala förening? Och vissa föreningar har jättefina siffror. Vi hade tunga år med pandemin. Vi hade ett återstartsår 2022. Vi ser nu 2023 att på totalen så börjar vi återhämta oss till samma medlemssiffra som innan pandemin. Superbra. Hur kan vi fortsätta kliva på framåt och fortsätta den medlemsökningen såklart? Och också få in, ja, men nya medlemmar till de föreningar vi har, men också nya föreningar och fortsätta bygga på det vi har. Det handlar mycket om att bygga momentum. Få saker att hända, få att börja rulla och så fortsätta bygga på det. Så att de här metspänna som jag började med, om att det nappar lite grann på 7-8 stycken och att man inte blir så himla känslig för att någonting slutar fungera, så är det inte hela världen, för man har 7 andra saker som är i rullning som fungerar. Så att, ja, vi är på väg, vi har påbörjat, men mycket kvar att göra också. Mm.
Mitt förslag är att lägga ut nät. Tänker jag att man får mera fångst på det. Men och utifrån nät då, så tänker jag på nätverkandet. Och att, för jag tänker också det som du har vurmat och brunnit för under stor del av ditt vuxna liv, nämligen civilsamhället. Och korpens roll i civilsamhället och skapa det här nätverket. Hur tycker du korpen klarar sig där? Blir vi väl mottagna eller fnyser man? Eller säger bara, nej men ni har ingenting hos oss att göra. Vad ska du säga om det? Ja, men där har ytterligare ett område som vi såklart har jättestor potential, där vi vill ta mer plats och visa framfötterna. Det känns naturligt för oss att vara de här stora sammanhangen. Om man ser till korpens historia på 50-, 60- och 70-talet, så var vi en stor samhällsaktör och drev stora kampanjer och syntes i de här stora sammanhangen. Vilket man kan säga att vi har gjort och gör ibland nu också, men hur kan vi göra det ännu mer och oftare så att säga. Och vi är med i olika sammanhang och börjat sträcka ut händerna till fler samarbetspartners. Och det, vi kämpar ju lite grann emot den här gamla bilden av korpen, när man tänker att det är så här, ja, men den stereotypa bilden att det är medelålders män som spelar fotboll. Och det är inget, alltså dels är det inget fel, det kan man också vara stolt över. Men det som är problemet med den bilden är ju bara att den kan vara exkluderande för många andra som känner att det där är ingenting för mig. Träffar de oss och vi träffar nya samarbeten, vi är i nya sammanhang och berättar om vad vi gör och hur vi ser ut, då tycker jag, alltså det är ju under de här 5 åren, varenda möte jag har, varenda samtal när man berättar om korpen och de får den riktiga bilden av vad vi faktiskt gör och hur det funkar, då blir alla så här, wow, det är ju fantastiskt. Det här borde ju fler veta om. Så att det är alltid positivt och ja, men så vi börja en del nya samarbeten som har funkat bra, till exempel med, ja, kan ju vara med Världsnaturfonden till exempel i samband med Earth Hour eller någonting annat sådär, men ja, en start på någonting där vi också, jag tror att vi kan ta ännu mer plats. Det känns naturligt för oss att vara där. När vi sitter och spelar in det här programmet, den här podden, så är det bara dagar kvar innan det är dags för någonting som korpen kallar för sin mötesplats, och i år som är vartannat år, nämligen ett förbundsmöte, där det den här gången på Rune utanför Åkersberga ska tas ett beslut om en ny strategi som korpen ska genomföra under ganska många år. Ser du det här som ett, är det här nästa steg, ett ganska avgörande steg för korpen och korpens utveckling? Vad som kommer fram på det här, vad som tas beslut om på förbundsmötet? Vi ska ju inte gå händelserna i förväg, men ändå, det finns ju vissa små, alltså vi ser ju redan idag ungefär åt vilket håll det barkar. Ja, men vi har ju ett förslag till ny strategi såklart som ligger där, och det är ju, ja men, korpens tredje strategiperiod, alltså fokuskorpen period, så att det tycker jag är en jäkla styrka att vi kommer in med att det faktiskt är tredje gången som vi gör den här processen och man bär med sig de erfarenheterna och från de tidigare strategiperioderna. Jag tror att det är en väldigt stor skillnad på om man ska göra en sån här sak för första gången, vilket vi gjorde då 2012-2013 inför 2014. Kontra att nu är vi inne på vår tredje period. Vi har gjort massa, alltså många av de sakerna jag pratar om och som de förflyttningar som jag har gjort, så har varit jättebetydelsefulla. Alltså nu gäller det att bygga vidare på det och vad är nästa steg. Och då, men det är alltid med strategier, det är ju klassiskt sådär att det är lätt att det blir fina ord och det blir någon sorts hyllvärmare. Så att hur ser man till att inte hamna där? Och en utgångspunkt nu utifrån vad vi är efter pandemin och vad rörelsen är ju så här, hur gör vi det inte så komplicerat? Hur får vi det att hända? Så tanken har varit att inte plocka in så mycket nya begrepp eller ord och konstla till det, utan så här, mer gå tillbaka till korpens kärna. Vilka är vi? Hur ska vi jobba med det idag? Så att egentligen leva upp till vår värdegrund ännu mer och oftare. Oftare vara så som vi är när vi är som bäst. Så det är som ett ingångsvärde. Sen, ja, man kan ju prata om strategin och de delarna som finns där jättelänge. Men en viktig sak är ju också att sätta
föreningarna och verksamheten först. Vi pratar om det första strategiområdet som stärker föreningsdriven motion. Där det, är så här, ja, det finns massa kommersiella aktörer som håller på med träning och sånt. Och det är inget fel med det. Men vad är korpens roll? Är vi, då tror jag att just att driva det på ideell basis i föreningar är vår grej. Det är så vi kan vara unika, så att det måste vi värna och prata mer om. Varför driver vi motionsidrott eller motionsaktiviteter i föreningsform? Är det någon skillnad mot att göra det på kommersiell basis? Varför ska man vara medlem i Korpen? Är det viktigt? Spelar det någon roll? Det är ett frågor som jag tycker att vi inte har varit tillräckligt tydliga i, som vi måste jobba mer med framöver. Men tillbaka till den basen, så här, att om en Korpen driver motionsidrott i föreningar och det är viktigt och det är bra och vi kan göra skillnad på det sättet och nå nya målgrupper och ha en viktig roll i samhället, och att man blir medlem i Korpen är också superviktigt och man bidrar till någonting då också. Det är inte bara en betalning en gång per år, utan man är med och stödjer någonting viktigt i samhället. Så att det är liksom någon sorts utgångspunkt på att sätta det, och det är klart, det jobbar vi alltid med. Men att sätta det först i strategin, det man sätter fokus på är ju också det man får hända. Så att det tycker jag är viktigt. Och att man får en strategi som känns som att den är applicerbar och lätt att jobba med lokalt också. Mm. När man tittar på strategin, alltså utifrån hur länge den ska vara jämfört med tidigare. Nu är alltså det här en väldigt långsiktig strategi fram till 2032, ja. Från 2025. Det är ju rätt många år. Det är ju liksom 7, ja, nästan 8 år då blir det innan en ny strategi kommer. Hur pass förberedd kommer du och Korpen att vara på att liksom, under den perioden kan det ju hända rätt mycket. Det går ju rätt fort med olika saker och vad folk pratar om då. Mm. Vad man efterfrågar. Finns det i den här strategin, kommer det också finnas, och i ditt huvud finns det också en bild av att vi kan också styra om och att vi kan flytta fokus lite grann för att passa in? Ja, men bra fråga. Jag börjar med att säga att tidsspannet där är ju faktiskt samma som de två tidigare. Så att det är väl en 7-årsperiod ungefär som har varit de två tidigare, och vi fortsätter med det tidsspannet även den här gången. Nej, men ja, precis så. Det är förändringen, omvärlden förändras ju jättesnabbt. Hur lägger man en strategi som kan anpassa sig utifrån det som händer? Och det är väl precis det som är vårt utgångspunkten, att därför utgå från värdegrunden och vår kärna, det Korpen står för. Om vi blir starka i det så kan vi sen vara rörliga och anpassa oss utifrån olika aktiviteter, olika saker som händer i omvärlden. Och vi kan göra det snabbare och på ett bättre sätt om vi står stadigt i vilka Korpen är. Och därmed så kan det vara lite svårt. Det blir en övergripande strategi som ska gälla för alla under den här långa tidsperioden. Så att då blir det lite övergripande formuleringar som man sen såklart måste plocka ner lite grann. Och här jobbar vi på kansliet med verksamhetsplaner på 2 års tid, behöver vi säga, ja, men vad gör vi de närmsta 2 åren inom det här området och vad är målsättningen? Alltså bli väldigt skarpa och tydliga med vad vi ska göra inom varje område på 1 och 2 års sikt. Målsätta, utvärdera, inte sätta det och så jobba på och så titta tillbaka efter 2 år och säga så här, oj, vi nådde inte målet, utan jobba löpande hela tiden med att säga, ja, men hur går det? Behöver vi justera målen? Vad kan vi förändra? Går det som vi har tänkt? Alltså att det blir en mer mätbarhet och uppföljning i det vi gör. Så att vi gör förflyttningar inom de här, ja, större strategiområdena. Och sen också stödja föreningarna med så här, vad behöver de för stöd att ta fram sina planer och sina målsättningar? Vilka målgrupper skulle de vilja addera till, eller vad vill de bli bättre på? Vad kan vi stödja? Är det kommunikation främst, eller är det att hjälpa med att ta fram en verksamhetsplan eller en handlingsplan? Och så här. Det blir ju centralt också. Så att, men utifrån den övergripande långsiktiga strategin som har
kortsiktiga handlingsplaner med målsättningar som är ganska skarpa är väl det som är utgångspunkten. Och det är klart att man vill säga så här, om 7 år ska vi vara x antal medlemmar. Vi är inte riktigt där än att vi kan vara så skarpa, men skulle vi få igång det här momentumet och vi ser hur vi får in medlemmar och vilka aktiviteter och hur mycket det ger, så småningom kan man ju faktiskt bli skarpare på det sättet också och säga så här, men nu vi ökar med det här nu varje år, så om 3 år ska vi vara det här och så. Men ja, viktigt att det bygger på någon form av riktiga siffror än att det bara man kastar ur sig saker och så, ja, det blir liksom inte bra. Så att det kan jag tänka mig under den här strategiperioden, att vi blir vassare och vassare och att det kan komma den typen av medlemsmål också som blir ja, för hela rörelsen också. Men vi får väl se. Mm. Jag tänkte vi skulle ta och avsluta lite grann, men då, för då vill jag tränga djupt in i din hjärna på något sätt. Och då tänker jag så här, om du får drömma nu. Du får drömma ett framtida scenario om vad Korpen gör och står för och är om 10 år. Enkel fråga. Nej, men egentligen så är det väl just det. Alltså, vi ska inte gå bakåt i historien, utan så vi ska inte drömma oss tillbaka till hur det var förr i tiden. Men jag tror att om 10 års tid, det är dels väldigt lång tid, men det är också väldigt kort tid. Så att vi växer, att vi tar en större plats, finns på fler ställen, är väl det som är den stora grejen om 10 år, att vi har fler aktiviteter, fler medlemmar, finns på fler orter och sådär. Jag tror att den här stora förflyttningen i allmänhetens bild av Korpen också har, att det har hänt mycket på 10 års tid, att man mindre utsträckning tänker den här stereotypa bilden och faktiskt ser Korpen som den spelare vi är med att vi egentligen gör allt, vi kan göra allt möjligt och alla typer av motionsaktiviteter och för alla målgrupper och sådär. Så att vi har gjort stora flyttningar där. Det är ingenting man gör på 1 eller 2 års sikt. Så pratar vi 10 års tid så ja, men man ringer Korpen när man vill ha någon som pratar om motionsidrott. Vi syns tidigare än 10 år framåt såklart, men att vi är med i Nyhetsmorgon när man ska prata motionsidrott eller vad det nu är för någonting. Man ser Korpen som den naturliga samarbetspartnern när det gäller motionsfrågor. Det är väl ja, är det svar på frågan. Det tycker jag. Men det är ganska modesta spaningar ändå. Men jag tror inte så här att vi är någonting helt annat eller att vi är ett kommersiellt företag eller att vi ändrar grunden i vilka vi är, utan att vi har återtagit och blivit en större aktör igen där vi har växt rätt rejält. Det tror jag. Man pratar om teknik och sånt där. Alltså det händer ju, det kommer ju hända jättemycket, men sitta och spå det på 10 års sikt är svårt. Men jag tror, om man får säga någon spaning då mer, så med AI och all teknikutveckling som sker, och det går väldigt fort, så det kommer såklart att påverka Korpen också. Men en sån del i det, att allt eftersom vi blir ännu mer beroende av tekniken och den utvecklingen, så tror jag också att det finns mer och mer behov och att man vill ha den här gemenskapen och den fysiska aktiviteten eller träningen, göra saker tillsammans. Så på så sätt det här avbrottet från tekniken och sitta vid datorn och sitta stillasittandet så där, att på så vis så tror jag att vikten av att spela en fotbollsmatch eller pickleballmatch eller köra en gruppträning eller vad man nu gör tillsammans kommer att öka, och att man söker den gemenskapen även på arbetsplatser och sådär, att ja, skapa sammanhang där man möts och tränar tillsammans kommer fortsatt vara superviktigt som avbrott också från skärmarna. Så att ja, men vi får väl stämma träff här om 10 år igen då, och se hur långt det har kommit. Erik Eng, ny generalsekreterare för Korpen, Svenska Motionsidrottsförbundet.
tack för att du kom till Motionspodden. Tack.